Så fan det sämsta sätt. Ska jag behöva vänta? Det är bull. Ja, skitsamma, torrt här på något. Ha? Vad är det? Vad är det? Om jag dötar in här runt du nu. Vad är det för ljud? Kan det vara snuten? Är det Mount Everest? Okej, det är nu bäckmörkt och jag tänker berätta en lång historia kortvarigt. Vi blev grundlurade när vi var ute på byn. Det är helt otroligt. Nu har jag verkligen insett hur stora svin människor är. Då jag filmar. Tjena. Håller du inte med? Jo, visst. Så det var som så här. Jag vet att ni nu inte pallar med Olle, för det är skit i det. Nej. Och det är inte om jag det. Jag lack. Nej. Det var helt enkelt att... ja, vad ska man förklara det? De ljög att vi... Vi trodde... Vi ändrade liksom namnet för 2 veckor. Ja. What? Är det någon tolk där som kan översätta det, så gör gärna det. Men ja, i alla fall, lita inte på folk. Absolut inte. Men ja, vi blev grundlurade i alla fall när vi var ute och handlade. Så. Nej, inte grundlurade. Jo, grundlurade. Nej. Jo. Nej, nej, nej. Man gör inte på det viset. Nej. Som jag ser, då har vi min mormor. Tjena. Om du ser, de har tydligen någon moské där nere. De skriker något så jävligt. Gör inget annat. Om du ser, här kör de som idioter också. Det återkommer. Men i alla fall. Tänker jag ha en liten vlogg. Eller en liten semestervlogg. Och så. Jag har ingen aning. Men jag hoppas ni gillar den. Så om vi ska ta oss en titt på här slutet här inne, så ja, är det något sånt här. Hallå ja, där med mig. Här har vi, ja, duschen och dasset, och här luktar inte så gott här inne, så vi går ut härifrån. Men tyst själv! Kyl! Nej, vi har ju tyvärr inte grog här, men vi har kolla. Vi har ett Mars choklad där. Sen så har vi lite vann. Fast vatten är för bögar. Det var mina lediga dagar som jag har haft i 2 år. Men jag ska dra och köpa nya, så blir väl antagligen något plagiat. Så det... Sen så har vi pass. Lidskid. En tv som vi inte har startat. Nej, det kommer antagligen inte göra det heller. Yes. Vad gör du? Filmar. Vem? Överallt.